bort från gränsen. Vi är slagen om igen. Jag har rest mig upp och fortsatt, tappat hoppet för ditt handen. Sista gången vi tog avsked föll jag ner mot avgrunden. Men jag ser ett ljus i fjärran, långt där borta finns ett hopp. Sveriges landskap, från små och stora orter har ryggsäckarna. Sveriges landskap, från små och stora orter har ryggsäckarna gått som symbol för barnens flykt. Med sitt innehåll av barnens drömmar, oro och rättigheter. Vi kommer klockan 20:23 att överlämna dessa ryggsäckar till politiker. Innan dess ska vi ha en manifestation med sång, tal och dikt i spännvidden från förtvivlan till kamp. Vi hörde en sång av Amira Al-Fakir och vi fortsätter med en dikt av henne. Ensamma söner och döttrar av andra mödrar och fäder. Jag kan ge er moderskärlek och jag kan ge er varma kläder. Jag kan torka tårar och sätta plåster på såren. Jag kan sjunga visor om hoppet och jag kan läsa sagor om våren. Och jag vet vad du tänker. Du om framtiden drömmer.
Och jag vet att du sörjer och aldrig någonsin glömmer din pappa, din bror och syster. Du längtar och du saknar din mamma. Du ligger vaken och väntar på att du snart ska få vila din panna. Din enda önskan är att få stanna i ljuset. Och tiden bara går och går. Och jag och många med mig, vi kämpar och gråter. Vi skriver brev och vi sjunger och vi låter. Men ändå kunde vi inte hindra polisen, en av skamfläckarna i flyktingkrisen, att slå på dem som redan ligger.